Nico, bro. Nico, bro, honey, grow it there. Make grow it there. Grow it there. Yes, kidding. Yes, kidding. Yes, kidding. Act on your lips, Nico. Hello, Shasha, bitches. Kötta på för fan. Kötta på. Jag älskar det. Kötta på, kötta på. Kötta, bitches. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Alltså, gud, vad sjukt. Jag kan inte fatta det. Alltså, jag har varit lite förvånad både över ditt och mitt namn, jag är så ärlig. För jag tänkte så här, vad fan? Alltså det här är fan alltså, helt det är så sjukt. Det här är sjukt. Alltså det här är sjukare än att jag faktiskt blev med i Big Brother. Åh oh, fy fan vad klok. Alltså. Åh oh, tack till alla kunde ja. Som stötte på oss. Mua. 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 Hur många kameror? Vad kul du ser dem sen igen. Vad sjukt. Fan finns det någon alkohol här? Vi har inte ens kollat. Ja då får dröjk. Åh oh, jävlar. Åh oh, där är det ju champagne. Det är kul att se att alla är nere i alla fall. Alltså. Vi kommer se dem duscha. Åh, oh, men du, det är så här vi ser ut. Jag brukar duscha naken. Ja! Där står min shampoo. Och Tobin, upp med hakorna för fan. Det är nästan så jag vill. Att folk gör bort sig lite och säger grejer. Så att, för jag tänk hur nervös de kommer att bli när vi kommer tillbaka. Vi har sagt att vi ser alla kommer att vara så här, oh shit. Åh, gumman. Och det är så kul, vi har knappt umgås liksom.